Race med Princess tjejer och vi stylar världen. Min coola resväska har lås och hjul. Den har plats för alla mina grejer. Surfplattan är landad, biljetterna är här. Så mycket att se, hörlurar med. Och nu, brygg dig en latte att ta med den nya Disney Princess Espresso-maskinen. Disney Princess Style Collection lekresväska och espressomaskin såldes separat.